intervjuade en arbetare på en bensinmack för att ta reda på hur situationen med stölder av drivmedel ser ut. Bensinstölder är ju ett stort problem för branschen. Mm. Det är det. Och visst är det ett stort problem med bensinstölder. År 2013 stals i Sverige drivmedel för över 38 miljoner kronor. På uppdrag av OF ska vi nu lösa det här problemet. Våran idé är att ha bommar vid en bensinmack. Första steget. Kör fram till bommen och stanna bredvid tankningsstationen. Du kan nu börja tanka. Bommen kommer att fällas ner automatiskt och låsas så att man inte kan fuska. Steg 2. Tanka gör du precis som vanligt. När du är klar med tankningen får du ett kvitto med en scanningkod. Släng absolut inte kvittot. Steg 3. Kör fram bilen så att du når kvittoskannen utan att kliva ur bilen. Skanna sedan kvittot. Det gör du genom att skanna streckkoden mot skannen. Bommen kommer nu att öppnas och du kan köra ut. När vi tog fram vår idé utgick vi från produktionscykeln för att produkten skulle bli så bra som möjligt. Behovet är att det stjäls drivmedel för stora summor pengar varje år och stölderna behöver elimineras. Funktionen är att göra det omöjligt att stjäla drivmedel. Designen ska kunna anpassas efter mackarnas egna önskemål. Vill till exempel själv ha bommar kan de målas gula och Shells logga kan tryckas på. Produktionen ska ske på fabrik och bommarna ska vara tillverkade i rostfritt stål så att de inte går att köra igenom. De som kommer köpa bommarna är bensinmackarna. Om det skulle uppkomma problem med bommarna så har vi en lösning på alla problem. Till exempel om bommarna går sönder, om kvittot inte kommer, eller om skannen går sönder, eller att det blir strömavbrott. Ring helt enkelt ett hårnummer som finns på bensinmacken, så kommer de att kunna hjälpa dig på bästa sätt.